Hej, välkommen tillbaka till Vivis webbkurser. Jag ska visa dig lite grunder i rhinestones eller strassstenar. Om du har Basic Edition så har du inte den här funktionen. Det är någonting man kan köpa till. Alltså om du köper Designer Edition eller Business Edition så finns det en knapp här uppe som heter rhinestones. Men även om du har den här gratisversionen av Basic Edition så går det att göra egna rhinestones mallar, men det är lite mer jobb. Så det man kan göra är att man klickar på en figur, vilken som helst figur. Så klickar man här uppe på rhinestones-fönstret. Och så kan man då välja antingen ingenting, alltså då blir inga effekter alls, det blir bara en vanlig linje. Eller så väljer man kant. Och då ser du då görs det liksom stenar här, eller en hål egentligen. Det är hål till en mall det här som man ska ha stenarna i sen. Eller linjefyllning. Då blir det en linjär fyllning, alltså massa rader med stenar. Eller en radial som då blir mycket snyggare, särskilt om man har en kärna kanske, så blir den mer inifrån ut, så ser det ut att det blir som linjer från mitten ut hit. Och sen det blir en fyllning som passar bättre till figuren, kan man väl säga att det blir. Och sen så kan man då välja olika storlekar. Det här är det ganska små stenar, och sen har du lite större stenar och ytterligare större, och 20 är då det största av det som finns med här. Och du ser ju mindre stenar du har, ju finare blir figuren. Och sen kan du se här nere, om du väljer den här storlek 6 så går det åt 431 stenar. Väljer du storlek 10 så går det åt 316. Storlek 16 går det 225, alltså hälften så många bara. Och på 20 så går det åt 155 stenar. Så det här är ju hur fina detaljer du vill ha. Och hur stora stenar du har naturligtvis att använda. Så man kan ju då få helt olika effekter. Om du till exempel gör en linjefyllning med storlek 20 så ser du att det blir någonting helt annat än den här som var med 6 och radialfyllning. Eller du kan bara ha en vanlig med en kant på. Samma här då. Hur fin du vill ha kanten. Men förutom figurer så kan du även fylla text. Precis på samma sätt. Och återigen så är det ju här hur fin du vill ha texten. Hur detaljerad du vill ha den. Du kan även bara ha en kant naturligtvis. Och sen kan man ju kombinera det här, att man fyller den här med, gör en fin kant runt här som är ram, och sen så har den bara en vanlig text inuti. Och sen är det ju då om du inte har så ska vi ta bort den igen. Om du nu inte har den här smarta enkla funktionen till att bara fylla i och klicka på det här, utan du bara har Basic Edition, så kan man göra en egen mall vid att klicka på cirkelformen. Håll ner Shift när du drar ut den så du vet att den blir helt rund. Och så ser du måtten här nu då på hur stor den blir. Om du till exempel har strassstenar som är 2 mm så får du göra en 2. Det blir väldigt praktiskt naturligtvis. Har du 3 mm säger vi då, för att ta in någonting. Så lägger du den exakt på strecket. Så håller du ner Alt-knappen. Så ser du att det blir ett litet plus. Den förvandlas till ett litet plus. Pekar den när du trycker ner allt. Om du håller ner Alt-knappen och så drar du med vanlig musknappen så får du en kopia.
Så kan du fortsätta att dra ut och lägga ut såna här ringar då, runt din figur. Så här kan du ju göra, rita en egen mall, rhinestone-mall om inte du har den funktionen. Och sen när du är klar så kan du antingen lägga cirkeln här som ingen skärning så att inte den skärs ut. Eller så kan du bara ta bort den helt. Den kan vara bra att bara göra den lite osynlig. Alltså lägga den som ingen skärning som inte skärs ifall du behöver använda samma form en gång till. Det kan vara bra att ha den kvar. Spara den. Eller lägga den i ett eget dokument naturligtvis. Så här kan man nu få, och det som händer då sen när du skickar det till skärmaskinen är att den skär ut de här ringarna så det blir hål. Och sen så lägger den stenarna i hålen här så blir det ju exakt passade som du ser den på bild här. Så då kan man då borsta i och lägga i stenar i alla de här hålen. Och sen kan man ta och stryka fast de här stenarna på en tröja eller en väska eller vad du nu har för någonting som du vill ha stenar på. Så kan man alltså göra för att få lite strass och lite bling i vardagen.